Genier, det är ingenting man föds till, det är någonting man blir. Men hittills har begreppet geni varit reserverat för män med provrör, män med labbrockar, män som skapar stor konst. Måste det vara så? Ja, det är en fråga som Moa Gammel har ställt sig själv och kanske också sina intervjuoffer som man brukar säga. Det här är genierna som finns först och främst i en podd och sen är de nu en bok. Välkomna hit! Moa Gammel och Ebba Witt-Brattström som har läst och lyssnat och skrivit ett efterord. Mm. Mm. Du har botaniserat bland genier och det är inga kvinnliga genier men du har hittat kvinnor. Ja, det var väldigt intressant när vi började projektet och jag började projektet så media ville direkt sätta en etikett som kvinnliga genier. Just för att man inte är så van att koppla ihop kvinnor med namnet genier, det blir något så specifikt. Och det är samma sak som man gör med damfotboll eller kvinnliga regissörer. Det är någonting som sticker ut för att det inte hör till normen. Liksom. Och för min del handlar det väldigt mycket om att jag kommer på en egen definition till vad ett geni är. Och för mig är ett geni en person som äger sitt eget liv. Mm. Och jag ville söka upp personer som jag tyckte ägde sina egna liv för att inspirera mig och andra personer att kanske börja våga göra samma sak. Så vad hittade du, tyckte du? Jag hittade alltså kämpar, alltså personer som på något sätt mot alla odds har lyckats skaffa sig ett autonomt liv, ett självständigt liv, ett liv där man helt utifrån sin egen vision har gjort det man vill göra. Mm. Liksom fristående ifrån man och familj och barn. Så att de har liksom lyckats karva ut något helt eget och en helt egen väg. Vi har bilder på dem som är med i boken. Och det var intressant att höra med Ebba då, vad du har tänkt när du har läst och lyssnat. Jag tänker att alltså det här med att äga sitt liv, det är fint. Det är någonting som de här kvinnorna på olika sätt uppnår, ja, men egentligen kanske är det som är drivkraften i deras skapande och att det skiljer sig ganska mycket också, deras typ av genialitet, för jag håller ju med om att det här är geniala kvinnor, att den är väldigt, väldigt annorlunda från den det sätt på vilket vi definierar geniet som manligt med auktoritet. Han äger sitt liv. Han sätter agendan. Han liksom dominerar och på något sätt hjärntvättar också oss in i att den här auktoriteten måste vara manlig. Mm. Medan de här kvinnorna närmar sig det på ett annat sätt. Lite så där vid sidan av. De tänker i förhållande till den manliga genikulten. Jag ska inte vara perfekt. För de tror att det här elitära är något perfekt. Det är det ju inte. Det är ju bara något bossigt. Men de tänker så. Håller du med? Mm. Och så går de liksom in som svarta hästar i det här. Och så jobbar de. Och med mycket motstånd. Gerillakrigare. Precis. Men för att jag har ju haft förmånen att bli då, som du säger, som utvald till bland dessa genier. Det är väldigt smickrande. Men det jag känner igen, som jag känner igen mig själv i de här berättelserna, det är ju att det har varit en kamp. Mm. För det är inte gratis. Det är inte något självskrivet, utan det är som du säger, man har hela tiden patriarkaliska samhället eller systemet att slåss mot. Och då måste man hitta en annan väg. Mm. Själv brukar jag känna som en sån här leksaksbil som åker in i väggen och sen åker den ut, så tar den en ny väg. För väggen är liksom det här patriarkala systemet på något sätt hela tiden. Och det tyckte jag såg som en röd tråd. Ja, och så hur hanterar man den ensamheten som man faktiskt hamnar i när man vågar ifrågasätta, vågar vara besvärlig, vågar stå för någonting som kanske inte ligger helt i linje med vad andra vill. Och det där tycker jag är ganska intressant när man pratar om genikult och just det som du skriver efterordet, att det är också förknippat med en hänsynslöshet. Lite grann som Ingmar Bergman. Han pratade aldrig om sina barn och sin familj. Och han på något sätt så här körde på i sin konst helt fritt ifrån det där andra. Medan det man läser om i många av de här kvinnornas historier i genieboken är att man också har levt
tillsammans med de här andra kraven och på något sätt ändå lyckats liksom karva ut sin plats. Och man har gjort det utan den där hänsynslösheten till sin omgivning. Och det tycker jag är jätteinspirerande att det finns en annan typ av sätt att skapa någonting som inte inkluderar att vara hänsynslös och liksom bossig. Så. Ja. Och istället, flera talar ju om att vara dedikerade, det är i och för sig svengelska, men extremt fokuserade ända till så att säga att framstå nästan som galna i det de gör. Jag menar, ta Anna Odell exempelvis. Så att, men det är inte hänsynslöshet på det sättet, och de välkomnar kritik. Jag tror det är Farnaz Arbabi som säger att beröm föder ingen energi. Det skulle inte ett enda manligt geni hålla med om. Just det. Va? Utan mer kritik, mer, eller åtminstone så att man kan tänka. Men kan ni inte känna igen vidare den här, att man är ju så fostrad i vad en kvinna är och hur hon ska vara. Om man inte har det hemifrån så har man det runt omkring. Och så finns det någon slags rebell hela som är tvungen att reagera mot det där, så kan jag känna. Alltså det går inte, det är en sån kraft så att kosta vad det kostar vill, man måste reagera mot den där bilden. Ja, men att våga lyssna på alltså varför man kanske går runt och är frustrerad i sitt eget liv. Jo, det finns en anledning till det, och försök ta reda på vad den är. Mm. För att det finns en anledning till att man är frustrerad och kanske vill vara någon annanstans. Och förhoppningsvis hoppas jag att de här historierna kan inspirera människor att ta sig till något ställe om de känner att de inte är på rätt ställe själva i livet. Liksom. Mm. Att man... Kan du ta några exempel på kvinnor som... Det har ju, de som var med i podden så har det kommit till bland annat Susanne Brøgger som du träffade. Som är en sån här ikon för många. Mm. Ja, nej, men det känns som att... Att det är också många som har börjat ganska sent i livet. För att jag tror att man som så här ung kvinna blir väldigt... Man får väldigt mycket fördelar av att passiviseras. Att man ska vara tyst och söt. Och det vinner man jättemycket på. Håll käften och var söt, skrev Vita Andersen. Ja, men exakt. Och jag tror att det tar ett tag innan man liksom blir av med den där passiviseringsbojan. Mm. Och börjar inse att det är inte det som jag ska få fördelar av. Det är att faktiskt välja aktivt någonting. Så där kan man verkligen se en röd tråd att det är väldigt många som har börjat mycket senare än kanske sina liksom manliga likar. Så. Och sen också det här att våga misslyckas. Att våga vara sårbar, att våga vara dålig. Mm. Det är ingen som är bra på första försöket med någonting. Men att liksom hela tiden ständigt våga utsätta sig själv för att vara sårbar också och utvecklas. Kan du ta någon sådär som du, något exempel på? Du tog några exempel på någon av de kvinnor som du har läst. Ja, angående att de är... Ja, som du har fastnat för, som är mer specifikt kvinnligt. Du definierar det att det är ett helt annorlunda sätt att vara på. Ja, så. Jag tycker att det är relativt genomgående. Också det här att man, hur ska jag säga, Anna Odell säger ju till exempel att hon inte tycker att det handlar om henne utan också lika mycket om andra. Och att man prövar det väldigt, och att det finns också en sån här fysisk satsning, vad är det... Pernilla August som säger att hon får kli i hela kroppen om hon närmar sig en kliché, som hon säger. Mm. Du säger att du, om du böjer dig så, vad är det du säger? Du böjer din själ mullra. Mullra, alltså det mullrar och kliar. Mm. Och man måste vara, det är någon sån här, kanske det ändå är kvinnligt att vi ju uppfostras till och bär med oss den här känslan att om vi kan något, om vi är kreativa, bildade, kompetenta på hög nivå, så är det någonting som vi måste dela med oss av. Det är inte något som vi slår folk i huvudet med för att säga, titta, jag är bäst. Mm. Jag menar, Susanne Osten talar om lagarbete, nästan alla har nätverk. De har kvinnliga mentorer. Det finns en... De vill gödsla med sin genialitet. Det viktigare är hur, vad man gör med sin genialitet än att man behåller den som ett kapital på bankboken här inne. Det ska gödslas för så att andra människor kan växa. Mm. Men jag tycker är helt genomgående i den här samlingen. Den här kritiska massan
som jag kallar de här 14 genierna. Mm. Och som jag tror kommer att betyda att vi tänker på geniet på ett annat sätt. Mm. Jag tycker också att det är att man måste ta en fight med den här håll käften och var söt, så går det bra för dig i livet. Mm. Som ju alla förmodligen har där inne. Och som gör det, det är den man tar sats mot på något sätt. För att bevisa att man är värd att bli omtyckt, älskas eller bli vad man är mottagen. När man är på det andra sättet också. Ja, om man nu tror det. Det finns ju en risk. Mm, ja, det tar man ju. Men man verkar ju som att det inte går att hejda. Nej, tänker jag genomgående de här berättelserna. I sig. Ja, det går liksom inte att stoppa. Mm. Nej. Det som är så häftigt med kreativitet också, som boken också kretsar mycket kring, är ju att för mig är det någon slags likställdhet med liksom livskraft. Mm. Och att man kan vara kreativ även om man är minister, såklart. Som Gudrun Schyman som startar upp ett helt nytt parti. För det krävs ju också kreativitet och en vision om någonting annat. Och för mig tror jag också, jag tror att kreativitet verkligen kan lyfta en ifrån någonting. Mm, och är den där kraften. Mm. Även om man inte är konstnär, så tror jag att man behöver kreativiteten, precis som barn som sitter och målar och som är fantastiskt kreativa. Jag tror att det är någonting som finns med oss som vi alla behöver. Men det är en trygghet, för det kan man kan erövra. Genom kreativiteten tycker jag man kan erövra så mycket. Mm. Som inte alls hänger ihop med den här traditionella kvinnorollen. Mm. Men sitt eget rum, precis som Virginia Woolf skriver om. Ja, eller think outside the box, säger Odell också. Det tycker jag, det måste man göra hela tiden. Det är ju en stor del av kreativiteten och kraften att just tänka vid sidan av då, inte bara hur man kommer vidare utan hur man får fram sin speciella budskap. Får jag bara också nämna Birgitta Stenberg som inte finns längre, tyvärr får man säga. Och även som röst så var hon ju så himla viktig. Mm. Det var en av de sista intervjuerna som gjordes med henne. Mm. Vad är hon? Hon verkade ju, alltså jag tyckte det var så fantastiskt att lyssna på henne, för hon bröt mot allting och var trygg med det, vad hon nu fick det ifrån. Och nu var hon väldigt förvånad här på slutet över att hon har börjat bli så älskad och sönderkramad. För hon var så van att jobba i motvind hela livet. Och i princip aldrig få några utmärkelser och priser, ingenting. Hon var helt förbisedd. Liksom, och hon var så förvånad över att det inte var lika svårt längre. Mm. Och på ett sätt blev jag väldigt också ledsen av att höra. För hon blev så glad över att bli inbjuden i det här sammanhanget med genierna. Hon såg det som en ära, och då blev jag nästan så att, men att hur kan det vara så att du först känner det nu? Hur kan inte människor ha uppskattat det du har gjort innan? Liksom? Och ändå har hon kämpat på, ändå har hon jobbat sig vidare. Men man kan bli väldigt ledsen över hur historieskrivningen ser ut och så vilka som har fått ta plats och vilka som har fått fylla finkulturens sidor. Det är en ensamhet sidor. Som du sa. Ja. Det är en ensamhet i det, och jag kan bli väldigt upprörd över att folk har blivit så förminskade genom historien med sin kulturella gärning, faktiskt. Men då, hur reagerar de på genier som är feminina? Kvinnliga, alltså jag menar inte feminina så, utan kvinnliga genier måste jag nästan säga nu då. Ja, man, det är okej, jag godkänner det. Ja. Jag tror att det där håller på att lyckas upp också i att det finns en större förståelse för olika slags typer av kvinnor och kvinnlighet och sådär. Jag tycker nämligen lite yngre män är det oerhört kul att både jobba med och umgås med, för att då blir det precis tvärtom. Då är det som att den kraft och erfarenhet man har som kvinna tycker de är cool, och det tycker de är liksom, det blir ett befruktat samarbete. Jag håller med. Men jag tror faktiskt att de män som definierar sig själva som genier, de skulle nog säga att ja, Moa lilla, eller Moa, de säger inte lilla längre, de tänker det. Det här är ju en väldigt fin intervjubok. Och här finns ju många kvinnliga begåvningar. Mm. För det är ju det som är kvinnans. Hon är begåvningen, mannen är geniet. Mm. Och de stylar sig ju också sådär. Jag håller med om det här att yngre män, klyftiga män, bra män som jag träffar också har den här. Det går på ett helt annat sätt. Man utmanar ju inte heller. Man hotar inte, man rivaliserar inte med sin åldersgrupp så. Men de stylar sig ju med yngre kvinnor som tycker att de är naturligtvis de männen, ja, men det klassiska programledarparet. Just det.
den äldre mannen och den visa äldre mannen och så den ivriga bisitterskan. Mm. Och de här stereotyperna är ju sådana som vi ser möter överallt, som man hela tiden brottas mot. Ja. Hur har det känts för dig när du gjorde klart det här? Vad kom du fram till någonting? Men det blev nästan som en självhjälpsbok för mig på något konstigt sätt. För att innan jag började med projektet så kände jag inte alls att jag ägde mitt liv. Att jag inte riktigt vågade lita på min riktiga röst. Att jag inte vågade jobba med projekt som jag ville göra. För jag trodde inte att de höll och att de inte var något bra. Och efter jobbet nu med boken så har det på något sätt saker fallit på plats. Det känns som att man har tagit med sig en massa nycklar ifrån samtalen som har varit så enormt förstärkande. Så. Och att man har fått med sig liksom verkligen verktyg lite grann att faktiskt äga sitt eget liv. Det är ju häftigt. Det är både en tröstebok att man inte är ensam och en peppbok att det går bara man fortsätter. Mm. En oerhörd peppbok tycker jag. Och som jag sa, att den kommer ändå bli så omdebatterad så att kanske får vi folk att börja ställa frågan inför de här självutnämnda manliga genierna. Och det som är häftigt nu när man söker på nätet på genier, innan så dök det bara upp de här typiska bilderna av liksom, kulturmannen. Ja, med kulturmannen och sådär. Och nu när man söker på genier så dyker liksom namnen på gästerna upp och det har skett en liten förskjutning. Och så kommer den här boken. Mm. Så att jag tror att man kan faktiskt förändra historieskrivningen lite grann genom att ge ett ord en ny betydelse. Bra! Det låter som ett bra slutord. Ja, jättefin bok tycker jag, trots att jag är med själv så vågar jag säga det. Det är utmärkt ett geni att man kan säga en sån sak. Genier alltså, Moa Gammel är det som har intervjuat de här kvinnorna.